Skepp ohoj! Nu är Motalamannen tillbaka med en video här igen och idag är det fredagen den 1 februari. Och för första, men förhoppningsvis inte sista gången, har jag fått autografer en hel vecka i rad. Det hände några gånger förra året att jag fick det, men det är det första gången för i år och det tänkte jag fira lite genom att göra ett litet bildspel med bestående av bilder på alla kändisar som jag fått autografer från i år. Och ja, men innan det bildspelet kommer så tänkte jag ta och visa autograferna jag fick idag. Jag fick två stycken faktiskt. Först fick jag den här från Henrik Åberg. Han är Elvis-imitatör. Han var med i Sikta mot stjärnorna och tävlade som Elvis. Ja, det var länge sedan. Jag tror det finns upplagt på YouTube. Klipp med honom från Sikta mot stjärnorna, men jag är inte säker, men tror det i alla fall. Sen fick jag den här också från Kjell Höglund. Ja, ja, jag har ju fått en hög till i år, men ja, du kommer få se här ett collage här nu med bilder på massa kändisar som jag fått autografer från i år, ja.